videon av Dottie och hur jag gör fett. Om ni gillar den här videon, tryck gärna på klockan och likea. Och skriv gärna kommentarer. Och om ni så här likar och ger idéer och trycker på klockan, så kan jag göra mer videon av Dottie och hur man får pets och sånt. Och olika förslag om adoptering. Så, nu kör vi. Jag tror det är den här tjejen. Jag kan väl... Jag har så här idéer hur man gör så här. Att man skriver så här. Så jag har kommit på någonting så här. Hey loser. Alltså hey losers. Det har funkat inte många gånger, så vi skriver det och ser vad hon... Okej, vad har hon sagt? Så, I'm a loser, I give you pets. Okej, så nu try det henne. Så, jag hoppas... Oh my god, en kung ägg! Och en tigrin. Oh my god. Så jag hoppas att jag får den. Så. Vi provar. Accept. Oh my god, jag har fått en kungägg. Och en pingvin. Så om ni gillar den här videon, så likea gärna och tryck på klockan. Och ni kan också få se vad jag har. Jag har sån här pets. Jag